Ni har jag tagit några skedar som ska jag göra någonting. Det får ni se sen, sedan när kommer nästa moment. Sådär, nu har jag skurit av dem. Nu tänkte jag spara hål här. Nu har vi hålet här. Sen blir det på andra sidan också. Eller andra änden. Här. Nu har vi hål på båda ändarna. Sen är det några till likadana som ska jag göra. Nu har jag gjort färdigt det här. Här är själva skeden. Och så här är kroken som jag har gjort själv. Och här är en lampa som ska blinka. Och här kommer snören. Jag ska visa när det... Nu ser man när det blinkar där. Den lockar fram fisken. Och sen kroken där nere. Det här har jag hittat på själv. Eller inte jag själv. Det är min himmelska fader som har gett mig tips. I morse. Och nu har jag gjort det. Jag ska göra några till. Sen... Onsdag eller torsdag går jag fiska i Albysjön eller Tyresöflatten. Nu har jag gjort två stycken. En grön och en vit. Och sen krokarna. Jag blinkar dem. Det blir jättebra det. Jag gjorde så att jag satte en extra krok här uppe också. Så. Och där nere. Jag vet inte om det är gäddan som kommer och hugger till.